God kväll! Good evening! Wow! Mina vänner! My friends! Efter två mörka, eländiga, deprimerande år. After two dark, miserable, depressing years. De mörka årna är över. The dark years are now over. Och vi har kommit tillbaka triumferande. And we have returned triumphantly. Klara dag, Herrens skål. På slutten av de mörka årna. Here is a toast to the end of the dark years.